Tjenare bloggen, tjenare knivnördar. Välkommen till beardo.nu. En liten snabb lunch-unboxing. Jag har fått ett paket från Jimmy på Knife and Life. En liten trade vi har. Jag tror det ska vara 2 blades här inne. Men först Jimmy frågar, vad är det här? Va? Skickar du Ossis gamla begagnade hundbajspåsar som paketomslag? Vad håller du på med? Pojkvasker? Eller är det någon bodybag för marsvin? Eller vad är det för något? Eftersom här inne så ska det nog finnas bland annat en Leatherman folder. Så tänkte jag, då tar jag min Leatherman freestyle idag för denna unboxing. Vi ska inte använda tången. Men jag använder det lilla bladet. Trillar ut en bajskotte från oss här nu Jimmy, då jävlar i helvete. Tjusigt. Här var det här lilla skadan som du berättade om, den enda som ska finnas på den här. K-bar knives. En julpuss och kram från Knife and Life. Tack så mycket Jimmy. Här. Får en puss tillbaka, en skäggpuss. Jag vet inte, har du fått något skägg än Jimmy? Eller hår på, ja du vet. Vi fortsätter att kika. Här kommer det ut något. Lägger undan julpussen så länge. Bubbelplast. Titta där. Nu hade vi Leathermanen som vi pratade om. Snygg. Och som vanligt, när Jimmy säger någonting i ett fräscht skick så är den i ett riktigt fräscht skick. Toppen. Bra trade. Jag lägger där så länge. Sen den här som jag är inte intresserad av. K-bar. TDI. Law enforcement. En riktig elak liten rackare. Den där. En typ sista utvägen kniv. Jag vet att Jimmy har ett klipp på nätet där han berättar om funktionen för det här. Så gå gärna in på hans blogg och kika igenom det klippet som visar vad tanken är bakom denna kniv. Fräscht. Du, jag tänker inte, eller du, ni, bloggare, knivnördar. Tänkte inte bli mer långrand än så här. Tillbaks till jobbet. Tack Jimmy. Schysst fair deal som vanligt. K-bar. Leatherman. Julpuss. Ha det bra. Vi höres. Ciao.